Känns som att välkomna till Eskid. Jag kör lite Eskid som sagt. På Holiday Resort. Och den här gången ska vi inte bli targetade eller ramla ner i en trap. För det är typ det som har hänt. Typ. Ska. Springer du direkt till rutan eller? Vilket håll? South. Jag springer direkt. Okej, okay, jag kör en snabb mid. Och får en Iron Chest Blade GG. Allt i kistan. Akta bara för en trap. Jag boostar in dig i väggen. Coola coolingen. Kom en tjena. Gillar du att boosta? Ja, det var någon med svär här som kommer dö där med. Åh, oh, jag kommer dö. Nej, spring. Grattis på födelsedag. Du måste springa. Vart gick du ens? Jag gick till båten. Ah. Och jag gick till kasinot nu. Den där tjejen där med typ skin, hon är svärd. Va? Akta, I'm Hawaii bakom dig. Har du vapen? Mm, ska döda. Jag har också vapen, så. Han är med Sverige. Jag vet om det. Sin polan. Jag går där uppe. Jag går hit. Ja, så du ska... Au! Ska du in i kasinot, eller? Nej, jag går upp där uppe. Okay. Då kör jag kasinot. Så. Det finns en tier 2 i kasinot. Det är inte värt det. Okej, okay, jag har ganska bra armor. Så ja. Den här videon kommer kanske vara 60 fps också. Jag tror det. Ska jag ladda upp 60 fps, Agge? Ja, det är svag. Okej, då laddar jag upp 1080p, 60 fps. Det är coolt. Ni hörde han säga det själv. Wow, jag sket i kasinot för jag är så BG. Blä. Jag blir så torr i halsen när jag räcker. För man pratar hela tiden och då blir jag jättetorr i halsen. Wow. Och det är det som gör en cool. Nej, ska jag. Vi kör också med Coop Forum, vilket jag kanske inte sa. Vad har du för chestplate? Ingenting. Åh, här är coola coolingen. Vi dödar han. Ja, jag ska. Han är så cool. Ja, men han är inte så värst cool. För jag dödar han ganska lätt. Toy. YOLO. Min kista. Vad fan? Okej, vänta här. Du ska få grejer. Den får du. Den får du och den får du. Och nu kommer den där tjejen som har... Jag är finast där. Jag tror inte ens vi behöver det. Men var det nödvändigt? Fan, vad är min båt? Du tog den! Nej, det gjorde jag inte. Eller vadå, vilken båt? Jag har en båt, ja. Vad fan, jag trodde den var så här buggad. Nej, jag har fått in 2 slag. Fan! Nej! Jag drar ner. Vi möts där. Det är en till båt. Hon tar sönder. Vänta, det är en kille här. Med full iron. Jag ska försöka döda honom. Jag går till vattenfallet. Hon simmar. Hon åker båt. Jag är här. Det är en bra kille här. Jag ska försöka gå och backstabba honom. Det är inte roligt. Här får jag simma. Det här är inte heller roligt. Han är säkert bättre än mig. Och nu kan jag dö. Alltså jag riskerar hela mitt liv nu. Den här snubben. Men han är cool. Och nu stannar han och står helt still. Så lätt alltså. Så lätt att backstabba. Så lätt att backstabba alltså. Han var inte ens försiktig av sig. Vart är du? Det var inte Nöge. Nej! Nej! Dör du? Nej. Jag är med Puff Bears. Vart är du? Typ i vattnet. Jag skiter i den där sopan. Va? Jag är vid nedanför helikoptern. Ja. Hej! Vill du ha lite grejer, typ Iron Armor? Ett bättre svärd. Vad är det för svärd? Aha, du har inte en stensvärd. Men kasta inte ut skit på mig när jag är jätte saker. Har du en dia? Nej. Skit också. Det är en kille där. Vart då? Här, kom.
fast jag har ganska bra chans, så buggade chansen så jag såg han. Jag hacker. Moral läger. Fan, det är när jag försökte döda folk. Är det där Fluffy? Nej, det heter Puffy. Ja, samma sak. Puffy Bears PvP. Fan, jag failar. Jag springer typ... Oh my god, den hackar ju typ. Easy peasy. Åh! Nice! Skrubb! Dåliga saker. Har du pilar? Nej. Har du pilbåge? Nej. Jag tar... jag fick inte upp det där. Nej, jag vet, men... Jag behöver en dia. sorry för jag hostar lite, men jag inte hostar. Jag blir astorr när jag pratar. Jag borde ha så här glas. Aha, skrubb. Men... Du sa skrubb, så jag var tvungen. Nu möter vi en full iron-snubbe. Vad hade du tänkt att vi ska göra nu? Jag är full läder. Ja, jag får så full läder. Sämre än full läder. Full är. Au. Alltså, jag höll på att dö. Alltså, du är fan livsfarlig i dina boosts. Kolla, så här gör man. Ska jag visa? Jag vill döda. Katniss! Skrubb! Jag fick han. Han hade typ full guld på sig. Men jag skulle ju vara skrubbig. Jag var ju så... Akta! Det kom en kille som är bra! Jag ser det. Team. Det är pingvinen. Jag ska låtsas att vi inte teamar. Här, låtsas springa för mig. Okej, han sprang in hit. Okej, vi skrubbar in och tar dem. Se till om du behöver hjälp. Nej, ta inte mina kills. Jag ska. Han hade dia. Hur många dias har du? Noll. Fy fan, vilka skit jag på mig. Okej, okay, om vi hittar en till dia så kan båda få dias värde. Nu har jag dias värde. Nu kan du få massor med skit. Nej, kom. Om vi kommer upp hit så kan du få full iron. Det ska jag göra nice. Så. Nu går vi till mid. Det gör vi. Okej. Vart ligger mid då? Du bara, jag satt FNS på mig själv. Jag vet, jag failar, men du får sluta boosta mig. Det är jättesvårt att skrubba dig när du boostar mig. Nej, boost. Du är inte så bra på att boosta. Vad så du vet. Boost. Nej, jag fastnade i vattnet. Vart är du? Men... Har du båt? Nej, du har en båt. Du har två båtar. Nej då. Här. Nej, jag sköt bort min egen båt. Jävla stoppa. Katniss, Everdeen. Nej! Alltså, du är ingen bra på Katniss, så. Bara så du vet. Djuphoppet. Vet du, en gång när jag och Alex körde, då mötte vi bara folk som hette typ Katniss. Det var typ ett helt game. Och typ hälften av alla hette Hi, I'm Katniss. Kaka, Katniss. I'm pro, I'm Katniss. Man, och jag råkade sönder min båt. Jag krockade. Alltså, du är så duktig, August. Alltså, det är ingen här. Vad gör vi här, Agge? Vi springer hit. Katniss! Alltså, du var nära att putta ner mig i en trap. Vi går runt så här. Jag har ingen båt. Rod. Nej, jag vet att du inte har någon båt. Det är därför vi letar efter folk. Så jag kan döda dem. Men... Snart åker jag iväg här med båt. Nej! Vart är du? Där? Alltså, du blir alldeles ondsinnig. Jag ligger och spanar. Håll mid. Jag åker runt och spanar efter folk. Jag ska spanare bort. Spanar du folk? Jag spanar på folk. Ja, jag spanar folk. Fast det är ju det jag inte vill, men ja. Det gör jag i alla fall.
Jag hittar den. Jag går på den här båten där man kan åka så här vatten. Nej, min båt är sönder! Så här. Alltså, liksom, varför får man pinnar av en båt? Det är inte så här bara, åh nej, jag kraschar över hela min båt, nu får vi pinnar. Det är inte vart jag är. Jag går tillbaka till den där bryggan och den där båten med vatten. Den där saker man kan... Där jag letar efter folk. Upp. Det här får inte bli för långt game. Det är därför jag hatar de här mapparna. För det blir typ så här en timme långt game. Och man bara, ha ha ha. Kul. Vänta, är det den person? Nej. Vad gör du, Agge? Jag gömmer ju mig. Smart. Nästan. Jag hittar fortfarande ingen person. Okej, nu borde vi faktiskt gå till mid för snart är det refill. Inte för att vi behöver refill, men för att det kan finnas folk i refill. Så min lilla måste på hela Ebola. What the? Okej. Normalt. Normalt. Men jag vill lyssna på musik. Där är en kille i vattnet. Åh, dadan. Jag kan inte, jag är så dålig. Ja, hallå! Jag försöker komma till mid, men jag kan inte. Han kommer till mid. Vi behöver få ut två players. Vi måste få ut I'm Hawaii som dödade nästa far. Det är probato. Jag ska döda. Har han full iron? Han har full läder. Ja. I och för sig borde vi spara han, men vem bryr sig? Döda han. Var tog han i vägen? I don't know. Jag går till mid. Oj, vänta, jag ser han. Ja, han är framför dig. Nej, vänta, det är I'm Hawaii som jagar han. Jävlar! Hjälp mig! Spring bara. Jag kommer dö, I'm Hawaii, vad bra. Men, jag försöker, jag kommer. Ta jäveln. Var det du som dog? Nej, det var Bulto. Nu dog jag. Hawaii-snubbe. Oj, det är en kvar. Clean up! Men, tycker ni om eller? Tycker du om clean up eller? Oh, exakt så. Nu är det din tur i Hawaii. Det är du och jag i en trap varje dag. Clean up! Han hacka. Jag vet. Han dödade mig nästan i det där hålet. Tack för att ni tittade på denna video. Hoppas ni gillar den. I så fall kan ni ge den en like. 8 likes för August skulle det vara asgrymt. Ha det bra. Hej då.